En del utav berättelsen är också att få med er att uppleva det som vi har fått uppleva som jobbar med solvatten. Mali är ett fattigt land, varmt, solen strålar 9 timmar om dagen under större delen av året. Det är 10% av befolkningen undernärda. Barnadödligheten är också 10%. Och man har problem med vatten, man har problem med energi. Och 98% av befolkningen på landsbygden lever på ved och kol att elda. Och vi börjar i en liten by som heter Diakologi som ligger utanför Bamako. Och där har UN Habitat sökt medel för att ha ett projekt med solvatten. Och vi får träffa borgmästaren, för det är borgmästaren som bestämmer och har tagit kommando i projektet. Men först är det bybefolkningen, de lärde som ska också acceptera ett nytt projekt. Men det är studenterna som blir experterna på solvatten och vi utbildar dem. Och vi kommer att sitta utanför en liten mödravårdsklinik. Och de här studenterna blir experter inte bara i hur solvatten används utan också i hygienfrågor. För det här ska sedan utvecklas till redovisas genom hjälp av universitetet i Senegal. Och då börjar vi med att titta på brunnen och jag säger oj, tänkte jag direkt. Ja, locket fattas. Och så där repet som man då måste ta ner och som oftast ligger på marken. Ja, det är kontaminerat. Den här brunnen är säkert väldigt kontaminerad. Nära den här brunnen ligger en pitlatrin, alltså en toalett till mödravårdskliniken som har funnits där jättelänge. Så att välja en bra plats för att göra en brunn är ju också viktigt. Vi tar prover direkt ifrån brunnen med hjälp av UN Habitat och också att vattentemperaturen är inte mer än 10 grader. Alltså det är kallt vatten, även fast det är 40 grader varmt i luften. Det där vattnet sätts i solen och för att 10 grader kan man inte ta in till förlossningen utan det måste bli varmt. Så då sätter man det i solen och så får det där stå och exponeras och bli varmt under dagen. Vi fyller solvatten med det här vattnet också och väntar på att de här gröna gubbarna ska visa sig. Under tiden får jag komma in i kliniken. Men det här är deras vattenbehållare då som man sen häller det där vatten som man har värmt. Det här är förlossningsrummet. Och det här är förlossningssängen. Och så får jag liksom känslan, men snälla kan vi inte ta solvattenvattnet idag i alla fall? Så att vi inte tar det där vattnet som värms i solen. För jag var övertygad om att solvatten skulle större hjälp. Och de här kommer ju ha kvar solvatten hos sig i den här kliniken. Men det var bra för där började, jag hörde direkt, nu kom det en bebis alldeles, liksom när man var där så föddes en bebis och en bebis till. Och det här att få vara så här nära är ju såklart oerhört starkt och man blir berörd. Och samtidigt så pågick utbildningen den här dagen med de här duktiga, vänliga, glada studenterna som tog på sig arbetet att lära ut till familjerna i den här byn som var utvalda. Det var mammor med barn under 5 som skulle få och det hade borgmästaren sett till. Och då gick mammorna hem när vi var under dagen. De hade varit där några timmar max. Man måste inkubera för att göra de här E. coli-testerna. Så då gjorde vi det på hotellet. UN Habitat hade med sig inkubator och så testade vi. Och det visade sig att vattnet från brunnen, det var ungefär 30 E. coli per 100 milliliter. Så starkt förorenat vatten redan i brunnen. Och i solvatten så var det inga E. coli. Med gröna gubben så vet vi att det inte är så, men det är bra att de får se också. Men samtidigt så den som hade stått där i solen, det gick inte att räkna. Och den var så full så det var too numerous to count. Så det gick inte att räkna. Så vilken explosion det har när det är en rätt temperatur som då går upp på 35, 36, 37 grader så har det exploderat. Och det är det man tar in till förlossningen och använder. Så det är klart att det är en stor risk att
att barnen blir smittade och mamman. Här fick vi träffa miljöministern. Det här var ett stort program planerat. Så det här var bara en pilot. Tyvärr så blev det ju så situation i Mali så att vi kunde inte fortsätta. Solvatten AB hade svårt att tänka att driva projektet vidare. Men vi gjorde det med UN Habitat och så här, universitetet i Senegal och studenterna. Så vi fick fina data. Vi fick se att man hade ju sett minskning av ved med 50%. 4 kilo mindre ved om dagen och det kostar pengar. Alltså, de hade sparat $18 i månaden. Diarrésjukdomarna hade gått ner. De första rapporten kom efter 6 månader, men de såg tendensen. Och de frågade människor, vad använder ni vattnet till? Ja, alla använder det till showering, man tvättar sig eller sitt barn. Det var många som använde det till att laga mat, för att det var för varmt. Och många som hade det för att dricka te. Det var det vanligaste. Sen har vi haft turen att jobba med bra organisationer. Så här är Plan som fortsatte i Timbuktu med solvatten under de här svåra förhållandena. Och det är ju viktigt att man kan driva projekt, men då är de oftast lokalt anknutna allihopa och kan språket och förhållandena. Och så jobbar vi med Soroptimister. Det är kvinnor som jobbar i världen med olika klubbar. Och här är bland annat deras Mali-kvinnor. Och det här är fantastiskt. Vi fick följa med någon Herkulesplan med militären och att solvatten kom med i något tomt utrymme för att nå Soroptimisterna i Mali. Men hur började det? Jag tänker jag går och backa lite grann. För det började ju med att jag förstod hur det var för de här kvinnorna i världen som lider av skitigt vatten, sjuka barn och massa tid som går åt. Och jag tänkte, vem gör någonting? Och att skapa någon sorts oberoende, liksom, att de klarar det här själva. Det var min start. Vi har en gammal snipa som vi sågade av taket ifrån, eller kajutan. Och där blev det där kvar. 25 år hittade jag det där plasten som låg ute, har legat ute i väder och vind. Hur kunde det vara så bra genomskinligt? Vad är det för plast? Och det är väl det, att hitta bra kvalitet. Och det är precis den där plasten vi använder i solvatten idag. Bra den släpper igenom UVB och är en viktig del. Kanske började det också inspireras av när jag jobbade som ung på Biocentrum i Basel med tidig DNA-forskning. Här började prototypbyggandet hemma i Åkersberga och skruvade och höll på. Och samtidigt så vill jag måste ju få testa det här ordentligt i Sverige också. Hur gör jag? Och då fick jag hjälp av Norrvatten att testa och då satte de dit 100 000 E. coli. Och det visade sig att det var inga E. coli efter solbelysningen. Den här labbchefen där, Per Aljung hette han. Han sa, jag är uppvuxen, min barndom var i Egypten och du får inte sluta med det här, du måste fortsätta, det här är för bra. Så han satte väl också fart i mig där, att jag måste. Sen försökte vi på IVL att göra det här artificiellt och ha terrariumlampor och UV-belysning för att kunna fortsätta. Och så hade vi Smittskyddsinstitutet som det då testa olika, även virus. Men jag var otålig och jag fick inte egentligen något stöd från Sverige. Men jag hittade kontakter med UN Habitat i Nairobi, Anna Tibayuka. Som sa att vi kan stötta ett litet labb i Nepal. Om du vill åka dit så ska vi göra det. Där kan du prova olika typer av vatten och olika typer av UV. Ett gulligt litet labb där de hjälpte till att testa solvatten ifrån olika brunnar och olika områden. Och här testar vi med en liten pyranometer. Man mäter ljusinstrålningen, UV-ljus. Och då kan man se både UVA och UVB. Så hade vi PET-flaskor där bredvid för att testa det vattnet samtidigt. Och så testade vi, en gång i halvtimmen tog vi prover på E. coli hela tiden. Så att man liksom följde de här olika vattentyperna och såg att tillsammans med att göra ett försök med att samma skitiga vatten värmdes långsamt inne i labbet utan UV-ljus.
Och då behövde vattnet bli ungefär 64 grader för att bli rent. Och solvatten blev rent redan vid 53 grader. Och petflaskorna blev aldrig rena. Så där såg man, jaha, det här är ju intressant, för solvatten blir ju både varmt och får den här dosen just av UVB-ljus som den släppte igenom. Viktigt är ju att också förstå de som äger problemen. Man kan inte bara lösa ett problem här hemma utan att ha de som har problemet med sig. Så det var jätteviktigt att få träffa kvinnorna och att åka upp i bergen och testa vatten där med starkt UV-ljus. Och där vattnet uppe, även uppe då på 3500 meters höjd i Solokombo-området, till och med där hade man kolera. Och munkarna var sjuka och vi tog testade var tog de vattnet ifrån, och så kunde vi visa dem att så här smutsigt vatten har ni i den här floden som ni tar och tror att det är helig. Den är inte bra för det, ni måste ta vatten ifrån källan istället. Och då ser ni, det här första var hur vattnet såg ut, och kan man räkna de där prickarna. Sen efter en timme med solvatten, det blev väl färre. Och en timme till, ännu färre. Och sen efter efter 3 timmar så var provet rent. Och så tillbaka till de här härliga ungarna i Kathmandu. Se, hon håller i en tom limburk som hon använder för att hämta vatten. Här träffar vi skolbarn och försökte visa dem vad solvatten är. Och mycket intresse och mycket duktiga. Och sen började vi ett litet pilotprojekt. Det här pågick under 7 månader, så jag var hem fram och tillbaka. Men vi började med ett pilotprojekt också för att höra vad människor tyckte. Om det var någon uptake, ska vi ändra på något? Och så kom jag tillbaka igen när vi hade en stor utvärdering av solvatten. Fantastiskt, det var så fina resultat. Då sa nu måste vi vara med på Världsvattenveckan. Så det var första presentation på Världsvattenveckan av resultaten från Nepal. Och roligt är ju att nu Världsvattenveckan här i somras, där är ju Mingma och Bisu, Mingma Sherpa och Bisu, att vi har kontakten fortfarande. Jag tycker det är härligt. Det är en stor glädje av att bygga de här relationerna. Här ser du de första prototyperna. Och det är ju en av de viktiga bitarna, att förstå vem man löser problemet för. Sen vill jag gärna titta på parasiter, på oocyst. Kan solvatten också rena parasiter? Och det kunde man inte göra i Sverige. Men då skickade vi solvatten till Amerika, till Kalifornien, där de gjorde utvärdering av just parasiterna. Och under tiden när man är där i Tanzania så måste man träffa folk och prata och fråga. Vi hade inte kört något projekt där än, utan mera prata med kvinnorna. Och så hade jag anmält mig för att nu är det Household Water Treatment, en sån här organisation som är viktig, som FN har startat upp här. Och inte förstod jag att jag kom med på listan till talare, och så sitter jag där på en panel med en av de absolut främsta mikrobiologerna, och vi står på så här, vi ska prata om kolera-respons på Pembaöarna. Något ovan vid det läget. Men jag finner mig, jag måste ju prata och berätta, och intresset är stort. Sen hem för att tänka hur bygger vi utbildningsmaterialet? Förstår folk vad det här är? För bäst är ju att man inte behöver så mycket träning, utan man ska kunna förstå hur jag använder den här produkten själv. Så vi frågade barnen i Östermalmsskolan vad de tänkte. Jag testar på landet, vi har ingen el där. Där testar man och använder gärna solvatten som diskvatten fortfarande. Och där mätte jag också hur mycket ved som går åt. Hur många träd måste vi fälla? Vi vet mycket väl hur mycket ved som vi måste elda i spisen för att få varmvatten. Och hem och skruva mera prototyper. Och här fick vi hjälp av Lidingö, av Nisse Gavell som konstruktör. Och så fick vi ihop en nollserie som vi skickade ner till Kenya. Där hela teamet var involverade att göra den här sista monteringen. Och så kommer det ner till Kenya. Och där mottas det av de här kvinnogrupperna.
och som duktigt hjälper. Under ett helt år så noterar de hur många gånger glad och ledsen gubbe. Vi får ju ett fantastiskt bas av resultat. Används den? Tycker folk om den? För det är det viktiga, annars är det ju ingen lösning om inte folk använder. Och sen var jag ju också intresserad hur mycket ved går åt här i och ha koll på läget, förstå vad vi handlar om. Och sen var det ganska mycket pådrag av intresse från kenyanska tv och sådär. Så ska man ställa upp på det? Och sen hem, och där var det TEDx. Jag skulle prata och fick äran att prata samtidigt som Hans Rosling. Och det var ju fascinerande, hans fantastiska framförande, så jag har mycket att lära. Men här i Paris, vi fick pris för vårt projekt som vi hade i slummen i Kibera. Det fick vi presentera nere i Paris. Fantastiskt att få den möjligheten att göra. För 10 år sedan, så just här på KTH, så fick vi ju äran att träffa Barack Obama. Och det är ju ett minne och ett trevligt möte såklart. Men samtidigt också hans intresse för just vad är det ni gör? För det var miljöprodukter och teknologi han ville titta på. Vi pratar mest om kvinnans roll. Men det är ju viktigt att se sambandet. Att om man nu måste göra någonting mer. Man kan inte ta bort och säga att folk inte får använda varmvatten. För det är klart man måste. Det är inte det vi säger med Stop Global Boiling. Men vi använder solen. Vi kan använda solen mycket, mycket mer än vad vi gör idag. Vi är så fokuserade på att det är bara solceller och elektricitet. Allt ska gå in i elektriciteten. Och allt ska vara då uppkopplat. För då kan man ju mäta. Men om man tänker på att man kan använda solen som den termiska energin mycket mer. Vi borde ha mycket mer av solvattenvärmare på taken. Hela världen borde ha. Jag tror att det är det kineserna håller på att lyckas med. För de säger att de använder solenergi. Men de inkluderar också den termiska delen att värma vatten. Uppåt 40% av energikostnaden för en familj i till exempel Sydafrika i slum eller peri-urban utanför städerna går åt till att värma vatten. Och hos oss, vi liksom har nästan separerat det från vår elräkning för vi har vatten, det är en annan del. Och det är väl där jag tror att lösningar på de här problemen är att hitta mer tillgängliga lösningar och använda sig av den energin som faktiskt finns här ovanför oss. Känns som en viktig del som vi har lärt oss med solvatten. Men vi fyller ett gap när det finns en infrastruktur så hjälper solvatten till. Och många väntar på att det ska byggas ut en infrastruktur. Tittar man på Kenya till exempel, karta på elektriciteten. Det är bara i Nairobi, Mombasa och så är det lite, alltså man tittar på någon sån flygsatellit. Det är mörkt, resten är mörkt. Så det är klart det kommer ta tid att få elektricitet. Och kan en familj få minska vedåtgången och låta skogen få växa kvar. För det är det vi säger. Vi pratar inte om planterad skog i att det är det som är lösningen. Utan en stor del av lösningen är att låta träden få växa kvar. Och träd, om man tittar närmare på träden så har de ju en enorm kraft av en kolsänka. Och normalt för ett sådant här klimatprojekt då mäter man ju bara det liksom ovanför marken. Men ett träd har ju enorma rötter. Och ett sån här akaciaträd den kunde ju ha uppåt 60 meter djupa rötter som söker sig till vatten som oftast överlever. Man ska ju inte plantera träd som inte har möjligen förmågan att överleva i de här förhållandena. Så träden är viktiga. Kvinnans tid ser jag som en oerhört viktig del. Och varför man kan se idag så är det ju flesta kvinnor totalt sysselsatta med att sköta familjen. Hämta vatten och flickorna hämtar veden och samlar i skogen. Och det tar all tid. De får inte gå till skolan. De har allt det här som
gör att vardagen är tung. Och det har vi märkt att det solvatten hjälper väldigt mycket. Det ger mycket tid till kvinnan och barnen är friskare. För har man möjlighet att tvätta sin bebis, har man möjlighet att minska de här parasitsjukdomar som finns i både jord och i vatten. Men det är mycket, handlar ju om hygien och då kan man då ha tillgång till det. Vad börjar man producera? Kan man producera i kanske Indien? Det var ju inte så lätt. Men vi var i fabriker i Indien och samtidigt passade på att fråga människor om hur de kunde uppleva solvatten. Vi var i Afrika, i Kenya och tittade på fabriker. Den här typen av produktion är svår. Och så åkte jag till Kina för att tillverka verktyg. De måste ju ha sådana formverktyg om vi ska använda oss av formsprutning. Och det var inte heller så himla lätt. Och det behövs precision och kvalitet. Och det är därför som det får inte gå snett. Det får inte vara ett strömavbrott till exempel. För då fastnar den här plasten i de här injection molding-maskinerna. Och det är ofta power cuts. Det var därför vi stoppade med Indien och Afrika. Det har sina skäl till att vi hamnade i Örkelljunga. Där har vi produktion sedan många år tillbaka. Det är en bra kvalitet, man vet vad vi har. Vi har alltid liksom rätt. Det är inga FDA, alltså inga farliga kemikalier, inga bisfenol A. Det ska hålla i minst 7 år. Vi ser att den håller längre, 8-10 år minst. Det får inte släppa ifrån sig, som sagt, att göra någonting farligt för folk. Så att hög kvalitet. Och här kommer vi till resultaten ifrån USA. Och det visade sig att vi kommer allra högst nivå. Vi tar både kryptosporidium, rotavirus och E. coli på samma nivå som man kokar vatten. Att det var mycket bättre än vad vi hade trott. Och sen fick vi stöd från Erling Perssons stiftelse att göra ett större projekt uppe i Kakuma, uppe i flyktinglägret, och framförallt är det till de som bor runt om. Då krävdes det ju också att utbilda våra organisationer, de som vi jobbar med, och att de når sina människor, att de kan berätta på rätt sätt. Och ibland ser man förhållanden alldeles förskräckliga. Man måste, när vattnet i floden är torr, och så måste man gräva sig ner för vatten. Och så här såg det ut i Kibera. Och det här kallas för improved water source, alltså någon sorts vatten som kommer fram till hemmen. Och så här, att det är inga korkar kvar. Så solvatten som är en av de viktiga sakerna, att lockhålla det, för att inte locken ska försvinna. Men, och det här som mycket slit. Och det här, tillbaka till just det här som i Mali, med det här varma vattnet. Det är från floden, och man tar det och så sätter det i solen och så badar man sin bebis. Alltså det finns massa hemska sjukdomar som kan komma med. Det finns en som heter schistosomiasis som kan också verkligen drabba barn och få livslånga problem. Så att insikten att de behöver rent vatten, varmt vatten. Här är Jane som kokar i sin 3-stensugn. Hur mår man med att hela tiden andas in den här röken? Här är det lite luftigt, men många hem har ju, jag ser aldrig en skorsten. Och här såg vi just de här siffrorna på mycket energi som går åt. Och här flyktinglägret, också tänka kvantiteter. Så det är klart att de som bor utanför flyktingläger, då försvinner skogen mer och mer och mer. Och vad lever man av om man blir fler och fler i flyktingläger? Så här ser skogen ut, eller den har varit skog. Och sen blev det så här. Här var också i nordvästra Kenya. Här var vi ute i ett mangroveområde, och där är det folk, man säger man ska restaurera mangrovekärren, så klart, men människorna som bor där, de måste ju också få koka sin mat. Så det går ju åt. Det här är senaste bilderna från översvämningen nu i Kenya. Människor dör, och det är uttorkade floder som inte tar emot vattnet. Här är Olivers resa till Filippinerna när stormen kom där, eller orkanen. Att vara beredd och att utbilda
folk. Det är ju bra att man jobbar med bra organisationer som kan sprida solvatten mellan sig. En kossa som mjölkar normalt kanske 4 liter om dagen i de här områdena om hon har skugga. Men har hon ingen skugga om trädet är borta så mjölkar hon kanske 2 liter. Förstå vilken stor mängd näring som bara försvinner. Och barnen behöver skugga. Jag är så glad att få vara här idag och få dela det här med er. För jag tror det här att ha fantasi tillräckligt att förstå en verklighet. Att en inlevelse, inte bara tycka synd om, utan förstå vad det innebär och att vi är lika. Så har man en bebis, man vill tvätta den, man vill hålla rent, man vill vara frisk. Och man vill kunna överleva och få mat på bordet. Det är så viktigt att förstå. Den insikten har vi när vi jobbar med solvatten.